4108. Rita två olika trianglar med arjan. 5. Så kom ihåg är att vi har arjan är lika med basen gånger höjden dividerade med 2. Så vi har 5 där är lika med arjan är 5, basen gånger höjden dividerade med 2. Multiplicerar vi med 2. Så har vi 10 är lika med basen gånger höjden. Alltså produkten av basen och höjden ska vara 10. Alltså den lättaste är att vi har 2 där. 2. Och det kan se ut så här. Den kan se ut direkt så. Det är fortfarande 5. Om det här är 5 och det här är 2. Den kan se ut så. Ja, just det, det är 2. Det var inte 1. Jag gör om den som jag sa. Det ska vara 2. Där är 2. Och 1, 2, 3, 4, 5. Den kan se ut så här. Rättvinklig. Det här är 2. Det är 5. Det kan se ut så här. Det är 2 fortfarande. Men här är det bara 2. Så den kan se ut så. Och 3 här. Så. Den kan se ut så. Här är 5. Där är 2. Eller den kan se ut så här. 1, 2, 3. 5. Så. Och sen lägger jag här nu då. 1, 2. Så. Så. Därför att min höjd fortfarande är 2. Och här är 5. 1, 2, 3. Det är bara 4. Aj, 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 aj. Det ska vara 5. Där. Och men ni förstår tanken. Nej, kanske inte. Jag måste ta bort den här. Så. Så att ni kan göra upp det här. Så. Den där är min. Så det kan se många olika. Det kan se ut olika. Olika sätt. Men så länge ni har basen som är 5. Och sen höjden som är 2. Eller tvärtom. Basen är 2. Och höjden är 5. Så får ni exakt samma area som är 5 kvadratcentimeter.